Jag undrar, vad skulle du vilja se skapades? Ja, alltså jag tycker det är lite spännande med stadsutveckling. Och där finns ju också en slags dragkamp mellan kommersialismen och kulturen som är lite brett i sig, som kanske inte är kommersiellt driven. Och där ser man stadsutvecklare är ganska på det klara med det där nu för tiden, att om vi bara överlåter en stad åt handelsmän och kommersiella krafter, så kommer det bli liksom ett skitställe att vara på. Vi behöver kultur för att trivas. Vi behöver liksom folkmassor som träffas och pratas, och möten som uppstår på ett annat sätt än genom handelstransaktioner. Och då försöker man på olika ställen jobba med det där genom att få in verksamheter som inte kan pressas in i en köp- och säljmall. Och möjligtvis så skulle man ju också kunna bygga den typen av kartor som gör att stan ser lite annorlunda ut, så man kan navigera efter de här mötesströmmarna eller kulturströmmarna istället. Använder du dig av geopositioneringstjänster? Berättar du för andra vad du är någonstans? Ja, det gör jag. Det gör jag. Men jag har lite ett nytt perspektiv på det, kan jag säga. Att det är lite om jag eller om någon annan kan få ut någonting av att jag ger på. Så att jag ger på när jag inte så mycket i blindo längre, bara så jag är här, nu är jag här, nu är jag här, det är ingen som lyssnar, men jag är här i alla fall. Utan det är mer att det kanske finns några vänner som jag kan träffa som i den här staden är inte normalt brukar, som jag kan berätta för dem att jag är här. Vad har ni för förhållande till geopositionering? Använder du det, Alexander? Ja, av olika anledningar. Och på olika sätt, skulle jag säga. Det är ungefär som du säger, Anders. Inte bara så här, utan det finns alltid ett syfte med det. Men jag har börjat faktiskt minska, eller jag ska säga, jag har börjat smalna av, nischa lite grann. Som till exempel Foursquare och sådana här, där man verkligen visar var man är. Det har jag börjat använda mer som... Innan hade jag liksom mängder med folk. För alla som reggade sig fick automatiskt mig som vän. Om jag var deras vän på Facebook och så. Så kom jag på att det är mycket bättre att ta bort alla. Som inte är intresserade av att tanka bilen. Eller med lämna på dagis. Och så har jag bara de som verkligen är intresserade av vad jag gör. För då kan vi plötsligt... Då fyller ett syfte, en funktion. För då kan jag liksom checka in överallt för de här 8 närmaste. Så det har jag börjat göra med Foursquare. Så att jag har börjat liksom sortera in mer vad som egentligen är nytta för. Annars kommer inte jag använda den. För jag känner mig liksom, jag spammar ju bara med att jag har tankar och går på dagis och så vidare. Jag har förändrat beteendet lite grann, skulle jag säga. Men jag använder det. Använder du det, Linus? Jag är väldigt konkret, använder det när jag springer. Alla runkeeper-tanken. Annars så, alla foton blir ju så. Det tycker jag är smidigt för min egen del. Det finns ju bra funktioner i iOS nu när man kan liksom se vart de är tagna och sådär. Väldigt relevant information för mig själv. Aldrig orkat med saker som Foursquare eller liknande. Jag är alldeles för slö för det. I så fall så skulle jag väl installera Moves och så integrera det med Foursquare så att det sköter sig automatiskt. Men lite tankar är det blir en massa skit som folk bryr sig om. Däremot så ser jag ju definitivt värdet i informationen när andra gör det åt mig. Alltså om andra checkar in på Foursquare så kan ju jag utnyttja det värdet de har skapat då, för att hitta ställen. Jag vill väl kanske tillägga att det låter ju som att jag har någon slags domedagsprofetia när det gäller personlig metadata i allmänhet och location. Och det har jag absolut inte. Jag är väldigt slö av mig. Jag tycker att livet är bättre om det är enkelt. Och då blir jag också väldigt intresserad av motsatsförhållandena i vad jag går med på för att det gör mitt liv bättre eller enklare. Och vad det egentligen betyder för mitt privatliv och vem jag är. Typ exemplet skulle vara Google Now som tjänst givetvis förenklar saker, men samtidigt är extremt invaderande av privatliv. Så att jag tycker inte att det är ett ensidigt mynt på något sätt.
tänker på Google Now, det funkar väl så att man kan få varningar om att det är trafikstockning eller att man borde åka lite tidigare till flygplatsen eller... Hela Google Now-projektet går ut på att försöka datamina din personliga data i kombination med hela världens resterande metadata för att skapa en tjänst som gör Google svårt att ersätta för dig. Till exempel att idag så behöver du åka tidigare för att det är trafikstockning. Men även andra saker som att bara påminna dig om att du har en klipptid för att du hittade ett mail. De hittade ett mail i Gmail som sa att du hade det. Eller... Personligen, vi pratade ju om detta lite på telefon tidigare. Och jag kan personligen tycka att det är lite störigt att Google som storebror ska sitta där och så här poka mig. Nu borde du gå till frisören. Ja, det kan man absolut tycka. Alltså, det beror lite på hur man förhåller sig till den typen av information. Jag skriver ner allting för att jag vill inte behöva komma ihåg det. Och sen finns det andra personer som tycker att det är roligare att komma ihåg det. Eller använder den typen av... grejer. Alltså att de inte gillar en kalender kan man säga. Så det är väl väldigt personligt. Men det finns ju fortfarande en jättestor mängd människor som tycker att det skulle vara enkelt. Det jag tänker på är väl här just att det är Google som ska sitta på all den datan och vara den som övervakar. Ja, alltså det är ganska logiskt för att det är de som har mest data. Facebook har också väldigt mycket data, men de har generellt inte din mail. Det är någonting som Google har som i princip inte någon annan har i så stor utsträckning. Och Google besitter ju också enormt mycket trafikdata via både givetvis sina sökresultat men även Google Analytics som skulle kunna ge väldigt stora fördelar i rekommendationssystem. Alla Foursquare till exempel. Google Now kommer säkerligen ge rekommendationer i på samma sätt som du kan få via Foursquare utan att du gör någonting överhuvudtaget i framtiden. Som de bara kan gräva ur sin existerande datamängd. Och i förlängningen så tror jag att det handlar om att göra Google Glass till en användbar produkt. En produkt som idag är helt oanvändbar. Jag tänkte uppehålla mig lite till vid riskerna med det här med att vi är spårbara hela tiden. Jag vet att Petter vill att vi ska prata om möjligheten också, men vi tänkte att vi avslutar med det. Jag är journalist och det är du också. Och jag kan personligen känna att det kan vara ett problem att vara spårbar hela tiden. Det är inte alla som vill journalister väl. Och det kanske finns andra människor som har ännu större anledning att inte vilja vara spårbara. Folk som lever med skyddad identitet och så vidare. Hur ska vi förhålla oss till det? Vad tänker du om det, Anders? Alltså jag tänker ju att det också, vi fokuserar väldigt, väldigt lätt på det som en risk. Men vi ser ju inte riktigt, eller ofta glömmer vi tycker jag, att det finns en extrem subversiv kraft i en kollektiv öppenhet. I alla fall gentemot en slags makt som har makten över ett land eller medborgare och så vidare. Och den här öppenheten, om vi tänker på det som ett stort torg där vi vågar gå ut och vara på det torget, så ser vi det som något väldigt positivt och självklart för oss i Sverige, men kanske inte självklart för andra människor i ett annat land. Och det där att människor kanske gör saker eller visar att de gör saker eller deltar i saker eller står upp för sina åsikter eller visar vad de tycker eller reagerar. Incheckning kan ju vara en nog så stark reaktion beroende på vad du checkar in och i vilket land du gör det. Det kan vara en statsfientlig handling i vissa länder att checka in på vissa platser. Där finns en väldigt stor kollektiv sprängkraft som också kan vara demokratiserande. Så att jag tror att vi har hela vidden. Det kan och är ett problem. Samtidigt som det kan och vara en väldigt stor möjlighet på en demokratisk nivå också. Men hur kommer det påverka oss att vi är ständigt spårbara? Hur kommer det påverka hur mänskligt beteende utvecklas framöver? Jag tänker, kommer det bli ett enda stort Big Brother av alltihopa? Liksom? Vad tänker du om det, Alexandra? Jag tror personligen inte att jag kommer tänka det så här. I och med att inte jag är i den situation som du till exempel. Som du, alltså som är journalist. Jag tror inte att jag
kommer tänka så mycket på det, även om det kan vara läskigt att känna, som du säger, storebror ser allt. Men självklart så tror jag, liksom, om man ser på hela massan, så tror jag det kommer påverka oss lite i det vi gör, för vi är lite mer sedda. Så det tror jag absolut. Alltså, jag påverkas ju, jag tycker det är ganska jobbigt när min, det har inte med geolocation att göra alls, men när min Spotify är öppen och mina barn kör samma Erik Sade hela tiden om och om igen, då känner jag. Alltså det är klart att det är ett annat beteende. Jag tycker att det är lite jobbigt är det att ni tror nu att jag sitter och lyssnar på Erik Sade hela kvällen. Liksom. Det pajar dina rekommendationer också. Va? Det pajar dina rekommendationer också. Exakt, exakt. Så, att, så lite grann kommer det påverka. För det känner jag ju själv att även om jag inte bryr mig så mycket så jag skulle kanske stänga av eller säga spela inte den låten, så har jag tankarna där ändå. Och på samma sätt så tror jag att man har det om man är sedd alltid. Kan det påverka så att vi lever ett bättre liv framöver? Jag menar, jag tänker på Moves till exempel, som ju lite så här utgår från att man ska börja röra på sig mer, handlar det väl om. Kan det här att vi är sedda hela tiden göra att vi lever sundare? Absolut, det tror jag. För det första så får du ju själv upp ögonen för vad du själv gör och inte gör. Så det tror jag absolut. Och sen om man har någon coach som sitter och talar om det, du har gått för lite, du har gått för mycket, det är klart, absolut. Det tror jag. Just det, att det sammankopplar människor. Ja. Jag menar, alla som använt en sån här spring-app vet ju då att man plötsligt kan börja diskutera saker med människor som har precis samma intresse, och man kan peppa varandra och så vidare. Detsamma gäller ju incheckningar, tror jag. Jag tror att vi börjar bli mycket mer öppna för att träffa andra människor på ett kanske lite annorlunda sätt än vad vi gjorde tidigare. Men vi märker nog inte av det, för vi tänker inte riktigt på det. Att det är mer okej nu att någon kommer fram och säger hej, du känner inte mig men jag har sett dig här på den lilla bilden att du var här. Utan att, alltså hade det hänt 1982 så hade vi freakat ut totalt. Nu kanske vi får ett trevligt samtal. Alltså det är väl bevisat att vi tar bättre beslut i grupp än som individer. Och de sociala medierna gör väl oss till grupper i större utsträckning. Sen kan man ju frågasätta om alltså alla de här som man brukar tala om, trollen som uttrycker alla möjliga konstiga saker på publika forum och Facebook och grejer, om de hittar sina likar eller om de förstår att de gör fel, vad resultatet blir i långa loppet. Det kan man ju fundera på, men det är ju inte så att de här personerna har börjat att tycka de här sakerna bara för att de kan skriva dem på Facebook. Alltså problemet har ju alltid, om man ser det som ett problem så har det alltid funnits, och det är väl först när det kommer upp till ytan som man överhuvudtaget kan göra någonting av det. Så på det sättet så tycker jag väl att det kan vara väldigt positivt. Sen finns det andra aspekter som kan vara väldigt viktiga att tänka på. Det första är ju att den datan som du producerar idag, den kanske du inte tycker har något som helst problem idag. Men det är inget som säger att den inte kan bli ett problem. Och väldigt konkret exempel nyligen är ju Ryssland, där det rätt som det blev olagligt att vara homosexuell. Och där det finns väldigt mycket social data som visar att individer är homosexuella. Alltså det var inte någonting som man liksom behövde dölja. Och rätt snäs så behöver man dölja det, men den gamla datan finns ju kvar. Och det som svenskar i ett land där vi inte haft politiska problem eller krig på år och dag, så kan man tycka att det här ligger väldigt långt bort. Men det är inte säkert att det gör det. Och bara för att vi tycker att det är okej, så kanske vi inte ska kräva av andra tjänster som används på andra ställen. Att man... Och samtidigt har vi ju motsatsen också, kan jag säga, att nu kan vi inte dölja det, va? Ja, förr fanns ju en värld där man kunde säga så att nej, men homosexualitet, det finns inte. Absolut. Idag när alla datan faktiskt finns och folk har skrivit, så finns ingen möjlighet för en regim att säga att det här inte är något, det här är något onaturligt, eller det går inte längre. Mm. Så att vi har ju båda. Oh ja, verkligen. Men någon som sa, som jag tyckte var väldigt bra poäng, och det är att ska man få en samhällsutveckling så måste folk kunna bryta mot lagen. Alltså ska Ryssland kunna ändra sig så det, homosexualitet försvinner ju inte bara för att man säger att det är olagligt. Och vi hoppas väl allihop här att den lagen ska ändra på sig. Och den kommer inte att dras tillbaka om alla slutar vara homosexuella. Alltså, de kommer inte att sluta vara det, men om de slutar vara det öppet
så är det inte längre ett problem. Alltså då finns det ingen anledning att ändra på lagen, för att tittar man på samhället så nej, men det är ingen som bryter mot den här lagen. Då är den rätt. Om ingen kör för fort då är det en bra lag. Utan man måste kunna bryta mot lagen, och när det då blir så lätt att ge sig på individer som bryter mot alla lagar, alltså man kan lagföra alla som bryter mot lagen, då blir det också omöjligt att säga att den här lagen är fel. Vi behöver en förändring i den här lagen. Och samhällsutvecklingen bakåt har alltid, de alla stora grejerna, att kvinnor fick rösträtt och föräldraledighet och alla de här sakerna, har varit någonting som kanske inte är ett lagbrott, men någonting där folk verkligen har ställt sig på barrikaden och sagt att det här måste ske en förändring. Och de riktigt stora grejerna är där man har gått upp och sagt att den här lagen är fel. Vi håller inte med om den här lagen. Och det har varit stora mängder med människor som alltså har brytit mot lagen för att den ska kunna ändras. Och om det då finns verktyg för att se till att de här som bryter mot lagen inte gör det, alltså säga att du bryter mot lagen, får du gå bort där, så, och så alla som är, nu vet ni andra där att om ni gör detta så nu försvinner ni. Då kommer ju folk inte göra det, och då har man alltså ingen chans att förändra samhället på det sättet. Vilket ju en diktatur till exempel skulle vara fantastiskt. Jag tänkte att vi kanske skulle avrunda det här. Hur mycket är klockan? 5. Okay. Om vi ska prata om framtiden. Hur tror ni att det här att vi är ständigt spårbara, hur kommer mänskligheten att förändras? Hur kommer vi att utvecklas på grund av det? Och att vi kan checka in överallt. Jag tror att vi först och främst kommer bli mer medvetna. Som vi satt och pratade om innan. Alla vet inte än att de vill ha hemlis till exempel. Nej. Jag tror att vi kommer bli mer medvetna om vad vi ger ifrån oss för data. Och vi vill kunna bestämma när vi kan stänga av det och när vi kan ge det. Det tror jag absolut. Det sker ju någonting mellan medborgarna och makthavarna just nu. Som man kan se en trend som går över hela världen, framförallt Europa, där de politiska institutionerna tappar i förtroende. Och det där är ju en ganska oroväckande utveckling, att medborgarna inte litar längre på demokratiska institutioner. Och det går ganska fort. Och för min del så tycker jag att det stora perspektivet är kanske ännu mer oroväckande för samhällsutvecklingen egentligen. Var vi ska ta vägen, för att det föder missnöje och missnöjespartier och extremism. Och det föder folk som skiter i allt. Och det föder väldigt konstiga politiska rörelser som vi kan se över hela världen, som demonstrerar mot någonting utan att egentligen ha en tanke om vad man ska ha istället. Det är bara gött att samlas för att demonstrera mot makten, med Occupy-rörelsen. Men vad ska ni, vad vill ni, eller vad tycker ni? Så ja, det vet vi inte ännu. Vi kommer fan inte orka ta reda på, men vi står här och demonstrerar lite i alla fall här. Och det är inte så bra. Då vill jag avsluta med motsatsen och hävda också att i och med att mer av våra liv blir publika så tar vi också fler beslut publikt. Vilket också gör att vi måste stå för dem. När du är i din ensamhet. Det är viktigt att man ska kunna vara i sin ensamhet. Man ska kunna ha ett privatliv. Men mer och mer av de sakerna vi gör syns, ser andra. Och då tror jag att vi tar bättre beslut. När vi måste stå för dem inför andra. Tack så jättemycket.